Jag spelar inte in. Jag har ju. Sluta filma. Jag snör klappjäveln i skallen på dem, du är slut. Hörde du? Jag körde fast mycket med haj. Ja, så. Det beror ju på. Jaha. Va? Du har stå på benen mitt. Vad gör han här? Jo, han gör det! Det är helt slut. Ja. Nå tror jag, eller? Åh, herre. Åh, ja, ja. Jag vill hem och dricka. Vad tar i? Vilken väg är fram? Spelar nog ingen roll. Jo, här gör jag. Nej, det är inte gemensamt, Simon. Det finns inte minsta alkohol i glykol. I glykol? Jag har för fan en alkohol. Nej, Simon. Vi kan slå vad med hundring att här sprit. Jag ska visa det. Då. Ja, men en trail och så en slingeling. Jaha. Och så in i granen och att helsike. Nej, gör inget. Det är våran mark. Nej, nu far vi hem och hit. Jag är hungrig. Vilken jävla bil! Jag står lite som man får se i stön och som tar ryggsäcken och hjälm. Nu är du tyst. Vi ska inte ha något onödigt. Det är på fint. Helvete vad sprits nu. Coolt det där motsyn, det är inte så sikt på. Jag fick inte det där. Fick det inte? Ja, han stängt av sig. Va? Slippa lagt skoten över sig. Ja, jag såg. Ja, jag har så det. Hjälp du han inte. Åh, vad ont det gjort. Förbannat då. Ja, ta i. Han läker. Vad läker han för? Få kämpa Haina. Jag är uppe på backet dig. Men han orkade aldrig. Jaha. Det är bra som här. Jag har tagit det här jorden. Och det är dit bort. Får
Får jag prova dina briller? Nej. Va? Nej. Ah! 35.